God kväll. Den unge mannen rättar till sin kroppsposition lite grann och stoppar sedan varligt in den ljusa, avlånga, styva grejen i munnen. Han börjar suga njutningsfullt på den lite färgade änden av grejen. Ganska snart drar mannen ut grejen ur munnen, men det dröjer inte länge förrän den är inne i den väl lustigt sugande munnen igen. Sedan ut igen och in, ut, in. Mannen tycker kanske att han är tuff och manlig, men i själva verket fyller han bara kroppen med flertal olika gifter. Mannen är nämligen en så kallad rökare. Det betyder inte att han har problem med magen och tvingas släppa ut en rökare regelbundet, även om inte det ena utesluter det andra. Nej, det mannen gör är att han i sin orala kroppsöppning gillar att som beskrivet ovan stoppa in cancersnoppar. Antagligen på grund av att han en gång tidigare fallit offer för grupptryck. Alternativt att han av alla de otaliga nöjen som står till människornas förfogande ändå valt att suga på dessa nikotinets fallosar. Vad är det som får folk att hålla på med något som verkar så omotiverat? Det blir ju nästan som man blir tvungen att testa själv för att få veta.